Ska vi titta på en till uppgift? 11.09. Det handlar fortfarande om prioriteringsregel. Men den som är bra med den här prioriteringsregeln är att vi har lång division, heter den. Den långa strecket som ni ser där betyder att man måste göra först den som är uppe och sen där nere innan man gör den sista divisionen då. Varför det? Därför det finns lite osynlig parentes där egentligen. Parentes där också, parentes. Men man skriver inte det. Men när man gör en så här lång division då, lång streck, så betyder det egentligen. Det är en annan sak när man gör bara så här, 7 minus 2 och sen ett streck då, 9 minus negativ 6 då. Det är en annan sak. Det är två olika saker där. Här, då dividerar man 2 med 9. Det är den som du måste göra först. Men det är inte den som menar det där. Det menar man att gör man uppe först och sen där nere och sen där. Och sen dividerar man. Ska vi börja? Så gör man så här. Gör man där uppe, 7 minus 2, det är 5. Det är positivt. Och sen vi har två negativa där, som ni ser. Två negativa. Om de är två negativa näst intill varandra, det blir positivt. Så alltså 9 plus 6. Så har man 5 dividerat med 15. Och som ni ser att vi går igenom sen, handlar om den här förkorta. Så om man ser att man kan förkorta den här, i det här fallet kan man förkorta den med 5, täljaren då, och nämnaren är också 5. När man gör det så blir det här svaret, blir det 1, eller 1/3 då. Okej, vi börjar med det uppe igen. Ser ni att vi har två negativa tal? Negativa tecken där igen. Så har vi positiv. Så blir det så. Alltså de två negativ. Negativ, negativ 7 blir det positiv 7. Sen vi har ne två negativa nästan till varandra. Den också blir positiv. Så har vi negativ 5 plus 7. Det är 2. Plus 2. Och när täljaren och nämnaren är lika, det är hela tiden en hel. Alltså 1. C. Det är exakt samma, negativ, negativ. Jag ska inte visa något mer, men här ser det ut så här. Det blir positiv. Sen negativ 7. Det blir positiv 1 eller plus 1. Alltså 12 dividerat med negativ 6. Så har man ett positivt tal där i täljaren och ett negativt tal i nämnaren. När det är så, då blir det negativt resultatet som vi har lärt oss. Och det nästa, så har vi negativ 10 minus 6. Har vi negativ 16. Och sen två negativa intill varandra, då blir det positivt, alltså positivt 3. Eller plus 3. Så har man negativ 16 dividerat med negativ 2. Så minus 5 plus 3 är negativ minus 2. Så har man negativ och negativ. Täljaren är negativ och nämnaren är negativ. Så blir det positivt då. 2 negativa blir det positiva. Blir det 8. Så gick det.